Just nu står de och demar kamplutvagnen Dream. Som ni ser så monterar man två stycken extra ben på själva taket på vagnen. Vagnen som ni ser är ju väldigt lätt och enkel att arbeta med. Nu monterar vi ihop den med en extra stång emellan de två vagnarna. Och med ett enkelt ryck så drar man upp hela tältet. Nu när tältet är uppe så det enda du behöver göra egentligen är att du justerar stängerna, sidostängerna. Så att tältet står ordentligt uppe. Och så, nu är det klart.